Jag heter Kimberly och jag är 17 år gammal och fyller 18 om 23 dagar. Kimberly var ju väldigt levnadsglad alltså när hon var liten. Oavsett vad vi gjorde så fanns det en glädje. Mm. Och den har ju trubbats av lite grann kan man säga. Den finns där men ändå inte. Mm. Jag minns att jag var 8 år gammal när jag började tveka på mig själv. Och sen när jag var 12 år så började mina föräldrar märka att portionerna minskade. Jag gillade inte korv längre, jag gillade inte köttbullar längre, jag gillade inte kött. Alltså det var liksom att jag tog bort mer och mer. Och sen när jag var 13 så åkte vi till BUP och då så sa de att jag hade anorexia. När jag tittar mig själv i spegeln nu så ser jag en stor typ flodhäst. En misslyckad människa, det är det enda jag ser. Er dotter är alldeles för djupt insatt i den här sjukdomen. Hon är så sjuk så att vi kan inte hjälpa henne här på BUP, utan ni måste få mer professionell hjälp. Det är så att om du rör dig, då kan du dö. Men hon förstod inte det. Då var hon uppe och träna på natten för att ta bort allt fett som fanns. Mm. Och det fanns inget fett. Sjukdomen vill ju att jag ska se ut som ett benrangel. Sjukdomen vill att min puls ska vara dödslåg. Den vill att jag ska vara kall. Alltså det är, sjukdomen älskar ju de signalerna när man är som döende. Man blir aldrig nöjd förrän man är död. Kimberly har varit nära döden flera gånger och anorexian har påverkat hela familjen. Jag började själv känna liksom att jag inte orkade. Och jag fick hela tiden höra att ja, men du måste stoppa dina egna känslor bakom. Och jag stoppade och jag stoppade och jag stoppade. Och till slut fanns det ingenstans att stoppa. Jag hade gått in i väggen. Min man, han fick jättehögt blodtryck och sen så fick han en hjärtinfarkt. Min och pappas relation, det är det finaste jag har. När jag tänker på hans hjärtinfarkt så blir jag ganska ledsen. Jag ringde honom på FaceTime. Och det första jag ser är att han ligger på golvet. Och han skriker att han kommer dö. Och sen läggs det på. Och sen fick jag inte veta någonting på flera timmar. Och sen så ringde mamma och sa att han hade fått hjärtinfarkt. Och då kände jag att allt är mitt fel. Det är stressen på grund av mig. Gillar ni det ni såg och vill se mer, kanske se mer Sofias änglar på Dplay, då klickar ni här. Och där finns det andra bra serier och dokumentärer ni måste ta del av. Väldigt bra grejer. Och vill ni ha fler sådana här klipp, då prenumererar ni på Kanal 5:s YouTube-kanal. Och då klickar ni här. Nej, klickar du där.